Nu, mina vänner, så ska ni få vara med om en urpremiär av en liten låt här som Per Martin Handberg har skrivit. Den här låten den fick Mats Olsson utav Per Martin för länge sedan. Och den har legat, sa Mats, i hans skrivbordslåda och väntat på rätt tillfälle att få spelas upp. Och han tyckte att den skulle passa bra i nygammalt. Så därför står nu Max Rogers Klara här uppe på scenen för att spela upp någonting som jag tycker passar väldigt bra eftersom den heter Äntligen fredag. Varsågoda. Och trista veckans slut. Äntligen fredag. Nu får jag slippa ut. Jag tar min bil och flyr någonstans. Gamla mamma till sol regnade och var på dans. Det kunde du ha sagt med samma. Äntligen fredag. Du skryter och tar i. Äntligen fredag. Dit längtar också vi. Om en sak är vadå, vadå, vi överens att efterleda. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag kommer äntligen, äntligen fredag. Och trista veckans slut. Äntligen fredag. Nu får jag slippa ut i ensamhet. Det hörde du i världen en som rörade saga. En kväll på natten i drömmens land. Men kom då inte sen och klaga. Äntligen fredag. Du gör ju som du vill. Äntligen fredag. Men gör dig inte till. Nå, det var bra. Vi svarade det. Att efterleda. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag kommer äntligen, äntligen fredag. För efter måndag, tisdag, onsdag, torsdag kommer äntligen.